de här, vad heter de här gula blommorna som du har? Hur tänkte du? Gula blommor här. Och så är det gula blommor på gräset här. Ja, nu ser vi här. Är det du som är på den här bilden? Eller hur tänkte du? Ja, det var inte tanken från början, men nu efterhand så ser jag verkligen mig själv i den. Så det blev väl lite omedvetet att jag målade mig själv. Mediterar du? Ja, tittar ut över staden. Och jag blev väldigt nyfiken på den här boken som ligger uppslagen, eller vad det nu är för någonting. Jag gillar den. Jag gillar ljuset som den reflekterar. Är det en speciell bok? Nej, det har jag inte tänkt på mer än att tänka att personen satt och läste och sen tog en paus och blickade ut. Jag ser ju, alltså jag tänker att har det här någonting med själva platsen? Det ser ju ut som bark och så. Var det så du tänkte? Nej, det var faktiskt mer ett experiment. Så att på screen trick som vi gjorde den perioden. Så jag fick, eller jag tog min tid och blandade till färger som jag verkligen gillade. Och med själva ramen bara experimenterade med transparent och olika färgtoner och sånt. Och så blev det så här. Den där jag ville ha var lite mönster här. Den där jag bankade på med själva handtaget eller som man tryck med. Det är lite otippat av att måla ett badrum. Och sen har du lagt till en mobil också. Hur tänkte du här? Ja, tänkte väl. Det där är ett sätt man ofta får se sig själv. Lite oväntat. Och det är väl då man passar på att se sig själv i sitt mest osmickrande sken. Så det ville jag försöka föreviga. Vad är det med akvarell egentligen som gör att du håller på så mycket? Öppna hjärtat. Och akvarellen får min fantasi att flöda. Och hur är det här med akvarell och vatten? Ja, det är en kärleksrelation. Hur valde du den här platsen egentligen, just vid vattnet? Det var när vi kom nerkörande som alla saker som vi skulle ställa upp här. Så såg jag och en annan att den skulle stå väldigt fint på den här stubben. Och så ställde jag den här. Så kände jag att det här var helt rätt. Det ser lite ut som att håret är blött som att man har badat. Du har ställt din målning vid vattnet här och så ser jag liksom som vågor här på sängen. Hur tänkte du? Det var någonting som
växte fram liksom, i processen. Jag ville att det skulle spegla att jorden ligger här. Hade du någon tanke med att ställa din målning just vid soptunnan här? Ja, alltså när jag såg soptunnan, då förstod jag att det var rätt plats för den här tavlan. För det är väl det jag tänker, att vissa människor är just sopor i vårt samhälle. Och det är det jag blir så väldigt arg på. Här står det, all you need is love, överstruket, det står meat. Men man kanske har skrivit fläsk istället. Jag är ju inte vegetarian, men det finns ju de som borde bli det i samhället, tycker jag i alla fall. Vad tänkte du när din målning blåste ner i vattnet? Att min parafras sprack. Nej, det är idéer som sprack. Det ska vara parafras på parafras, men det kanske är inte det. Det ni ser här är mina fötter och mina händer. Det jag avbildar, faktiskt varje morgon så brukar jag sitta här just och ta en liten stund för mig själv. Och då gör jag ibland en övning som är så här, man håller fötterna och så viftar man med knäna. Och då kan jag ibland tänka att jag svävar ut här. Och det här är en liten sån, jag svävar bort, tavla. Och då tyckte jag det var fint att hänga den just här, där jag har svävat bort många gånger. Den här bilden är ju, om jag nu törs säga det, ganska skum eller dramatisk. Ja. Hur i hela fridens namn kom du på dem, just de här sakerna? Alltså jag tyckte det var, vi fick ju välja ett föremål och sen skulle vi ha en plast, eller en liten leksak. Jag tyckte det blev väldigt spännande att den här var i trä och den här var i plast. Så den här tavlan heter Fuck You Plast. Fuck You Plast? Yes. Och de här träsakerna? Skuggorna menar du, eller? Nej, själva huggkubben med träfigurer. Ja. Ja, men det var ju just att jag ville få med det här med trä och plast, dinosaurien. Det blev en spännande budskap i det hela. Hur, eller varför valde du den här platsen? Jag valde den här platsen för den var lite mörk. För det tycker jag den här tavlan ska vara. Liksom det ska vara mörkt och lite läskigt. Den avbildar liksom någon sorts slutplats på något vis. Det är liksom änden av världen eller ett ställe där tiden har tagit slut lite grann. Så då tyckte jag den här platsen var bra.
Som jag sa så jobbar jag med båda sidor av mig själv. Och den här sidan är ju ängel. Och den här sidan är då jävel. Så. Ja, nej. Ja, jag har gjort de här vingarna på ett samtidskonstprojekt. Jag har jobbat med graffiti och med påskapennor som jag gillar att jobba med. Så jobbade jag med lite två sidor av mig själv. Du har valt en väldigt speciell plats. Vill du säga någonting om det? Mina två år på Bårdinge folkhögskola har varit en resa inåt, en inforskning. Och jag har lager på lager på lager sökt inåt. Det här var den platsen som jag ville gestalta det på. Vi går lager på lager genom skogen in till mig. Du har gjort en hel vägg. Ja. Ja. Vad står det här? Jag är dålig på att läsa. Här har jag skrivit i väldigt klara färger. Primär vila i frid. Som går in i ett porträtt. In i svartvikt som är mer realistisk stil. Jag har avbildat min vän som inte finns här längre. Och i den realistiska stilen har jag övergått igen mer in i levande färger som där jag har skrivit hennes namn. Stoff heter hon. Så för mig så är det ett möte med färg och realistisk stil och i tankar och drömmar. Och det är väl vad det här året har handlat om, hur det som händer i mig kan gå ut i något typ av som avbildas mer realistiskt. Men på något sätt så blir färg också mer levande. Och ja, jag har inte mycket mer att säga än så än.